Okej, jag höll på att säga min underbara vän. Jag bara, hallå, första gången vi träffas. Alltså jag är så taggad på dagens avsnitt. Yay, kul. Jag har med mig ingen mindre än Peg Parnevik. Woo! Välkommen hit. Tack så mycket. Är du nervös? Nej, jag är bara, vi kör. Jag är nervös. Det här är min första gäst som jag har någonsin, som jag inte alltså känner. Är det så? Okej, okay, du har bara haft vänner och... Ja, eller alltså såhär... Folk som i din bransch. Ja, sådana vänner. Shit, okej. Okay. Alltså verkligen. Okej, okay, då måste jag leva upp till det här också. Att jag är... Nej, jag känner bara såhär, gud, tänk om jag råkar se någonting och så kommer det bli asar. Jag bara stormar ut härifrån. Ja. Jag bara, ah, mitt hjärta. Värsta beefen. Jag kommer förstöra ditt liv. Välkommen hit i alla fall. Tack. Det är en ära att du har dig här. Podden heter Tre shots senare med mig. Och you know the drill. Vi ska börja precis som vanligt och ta våra tre shots. Let's go. Peg, vad har du för relation till shots? Uff, alltså jag hatar ju shots. Jag sa det, jag tänkte skriva på vägen hit att så här, jag tar gärna typ en stor whisky som är typ tre shots. En tre. Intressant. Liksom. Ja. Vad är det för whisky? Uff, vad som helst. Men jag tycker om japansk whisky, om jag okay. får vara så svår. Ja. Och just det, det kreddig. Enda, ja, det enda jag vet är att det kan finnas smoky. Ja, exakt. Eller? Ja, men precis, ja. Precis. Jag tycker inte om när det är för liksom, tungt eller smoky. Men en nice whisky, ja. Det är... Just det. Shots, jag vet inte, jag tror att det är kanske... Jag sa det, jag och Penny var och podda innan det här. Och jag bara, jag måste gå och ta tre... fucking shots innan vi kör den här podden. Och Penny bara, nej, säg bara att du är snart 30. Det är inte samma generation. Så här, oh, we don't drink to blackout. Vi dricker för att det är gott. Men är whisky din favoritalkohol då? Jag tror vitt vin. Ja. Är min favorit. Och typ whisky. Ja. Det var ju en fågel som viskade i mitt öra att du ville shotta vin. Ja, så att det kommer ju bli det idag. För men jag det tänkte är... såhär, vodka eller tequila, jag dör. Jag kommer inte, det kommer inte bli bra. Och jag tror inte att mitt team hade tillåtit det. Jag hade. Vodka är min to go. Det alltså det, usually. Ja. Wow, alltså, absolut, du är hardcore. Det säger ju... så mycket om dig. Du är såhär hardcore. Va? Ja, nej, det är respekt faktiskt. Är det? Att shotta vodka, det är fan, du är galen. Oj, det trodde jag var. Men jag skulle inte ens kunna tänka mig att shotta whisky. Alltså, det får jag panik av. Nej, alltså man ska ju sippa whisky. Men, med is utan? Med is, ja. Den ska vara kall, va? Ja, ja. Men för, jag tänker på så här, amerikanska filmer när de kommer bara, I want whisky on the rock. Eller, exakt. Visst är det whisky de on the rock. Ja, exakt. Och sen precis så får, det är kallt. Ja. Okej, okay, i alla fall hörni. Vi ska ta våra vinsås nu. Men det är 13% i mitt försvar. Okej, okay, amazing. Så att det är liksom, you know. Och vi har ju faktiskt kört avsnitt när vi har shotta typ så här sour fisk. Och det är ju typ 15%. Så jag menar, det är inte så stor skillnad. Nej. Men hörni, vi ska ta våra tre shots. Vi syns i det man. You wanna get married? Okay, cool. Let's do that. Alla som är mitt drömmer. Det var inte en liten shot du gav mig. Så nu är vi på YouTube. Yes. Jag tänker så här, jag har återanvänt ju. Ja, precis. All good. Och då tänkte jag bara, men har du någon shotramsa? Sen någon som du har inte. Har du någon bra? Ja, jag har ju en, den tar jag i varje avsnitt. Okej, okay, men kör. Och det är cheers to love and honor. Cheers to love and honor. If you can't come in here, come on here. Oh god. Den är från TikTok. Kör till dem. Jag ska sno den. Det är inte så gott att shotta. Vad tyckte du? Ja. Men alltså, bra vin. Bra vin. Men konstigt att shotta vin. Det är otroligt. Men det är också när man tar första. Nu kommer du känna bara, okay, men det gick bra. Sen kommer du ta andra och så kommer du bara, okay, det känns bra fortfarande. Men sen när du kommer till en tredje, då kommer du hugga emot lite. Det är lite weird. Uff, okej. Okay. Men du får ju svälja ner med den där. Det är lugnt. Okay. Vi kör. Nästa. Skål. Vi hade ingen ramsa, men vi kör ändå. Alltså du vet så här, jag måste ändå vara ärlig, på YouTube brukar jag alltid säga det här är dubbelavsnitt, ja, som ni vet att, eller det ni tar det lite. Men det är också så här, hur mycket kan jag har ändå väldigt hög alkoholtolerans. Ja, du har det. Ja. Otroligt. Okay, det är ändå, man är ju norrländare. Men tänk också, jag brukar dricka vodka. Ja, exakt, know? Exakt, så du är bara. Det var, berättade jag att det var en gång jag spelade in ett avsnitt och jag kommer inte ens ihåg. Ja, du sa det, du sa det innan. Det brukar vara min så här grej som jag säger. Då känner du aldrig typ att, eller jag vet inte, jag vet inte vad du har för liksom smärtgräns. Alltså, känner du inte att du typ blir rädd att du kommer säga någonting helt crazy? Nej, okej, det är kanske inte... Det är mer vad jag gör. Oh god, okej. Alltså jag inte kan kontrollera min kropp. Nej, alltså jag blir som kokta nudlar, mina armar bara... Och det var, all right, alltså, det har jag aldrig hört innan. Vi drog ju ut efter det avsnittet och vi skulle liksom ut och festa. Och du var redan...
Alltså jag åkte hem klockan 8. Alltså jag vaknade upp med smink, alla kläder, allting. Jag hade sovit som en zombie så här bara. Minns du något av? Nej, ingenting. Så jag fick ju panik, så jag bara ringer runt och bara oh my fucking god. Och bara gått ut här och bara hej då allihop. Och bara, alltså, jag älskar att de tillåter det här. Att hela teamet som sitter här på det är så här kontorsmiljö. Och du bara, hej då! Alltså när vi hade mött om den här podden så var vi så här, bara, det här är en skitbra idé, det här är så vi gör det här. Jag älskar det. Och sen bara kom sales in och bara, men alltså ska vi inte göra hur typ så här, tjäna typ, pengar på du vet när man gör så här lite så här, att det kan vara äckliga shots. Alltså, typ som det är så här challenge. Ja, exakt. Ah, okay, ah. Och det bara, men nej, det är inte roligt. Det måste vara blackout. Ja. Skål. Otroligt. Fast det här blir jag inte onyktig på så att det är lugnt. Nej, det hoppas jag. Och jag svarade på alla frågor, så att jag har verkligen bara tagit 3 shots. Smaka, om du tycker det var gott. Jag vill gärna veta. Nice, gott. Tycker du? Ja. Du får ljuga och säga nej. Jag lovar, jag ljuger. Nej, det är verkligen. Vi ska se hennes blick, hon bara, gott. Och bara försöker svälja ner det. Okej, men då går vi tillbaka till the listening. 3 shots senare, sitter vi här. Det känns bra. Känns det bra för dig? Ja, det känns bra. Du är skeptisk. Jätteskeptisk. Okej, välkommen hit Peg. Tack så mycket. Alltså jag vill ju bara hoppa right into it. Ja, kör. Och jag tänker att vi bara gör det. Ja, kör. Din podd. Nya, din nya låt. Ja. Som heter? Misslyckad och hatad. Exakt. Jag måste bara säga det här. För det första, älskar. Tack. Alltså melodi, alltså låten också. Why thank you. Att den är på svenska, jag brukar inte gilla svenska låtar. Det är så, okej. För att jag är också så att jag har ju för det mesta bara skrivit på engelska innan. Och sen kört gammal på mitt band på svenska. Så jag var också lite så försiktig. För att jag tror det kan bli så jävla dåligt på svenska. Ja, att det blir så verkligen tacky. Så det var min rädsla att så här, det får inte bli... fan... Antingen så blir det för, att man ska vara för svår och så här, jag är så indie, alternative. Ja. Eller så blir det typ mello. Just det. Och jag känner att jag passar inte riktigt in någonstans. Nej. Där. Alltså man vill ju inte göra make a fool of yourself. Alltså, men okej, okay. Hur kom låten till? Alltså egentligen, jag sa att jag ville aldrig göra musik på svenska själv, solo. Ja. För att jag kände att det jag vet inte. Det är i så fall om jag typ är 50 och är i mello. Alltså, ja. Det är typ när jag är en tant. Så får det vara. Så här, rama... Vad heter de? Rama damma ting. Jag älskar dem. Men så här, det är den nivån. Alltså, så här, jag känner bara att jag känner inte igen mig i den liksom, svenska musikkulturen just nu. Men så var det bara att det var mycket som hände i mitt liv. Jag kände att vi var i studion och så blev det bara de låtarna. Och det bara kom naturligt. Men jag fattar inte hur man skriver en låt. Alltså är det som att du bara, okej, jag har varit med om det här. Ja. Och så kommer du på en mening typ. Exakt, ja. Jag har en vit tröja på mig. Och så precis, tänker du, men det här vill jag ha med i låten. Ja, men verkligen. Och sen bara, kommer en melodi? Eller alltså, hur kommer ni fram till det? Och så bara, vem bestämmer så här? Ja. Men här ska du sjunga nu. Och bara, här ska du gå lite way. Alltså du vet hur? Alltså det är annorlunda varje gång. Men oftast är man ju flera personer i rummet. Och så är det en producent och låtskrivare och alla olika roller. Och just med den här låten så sa jag typ att jag skulle vilja skriva en låt, en så här lite, men typ fuck you låt, där man känner att jag mår bra, jag har gått vidare, men fortfarande så här, jag kan inte släppa det du gjorde mot mig, jag kan inte släppa den här ilskan. Och så sa jag att det vore kul att säga någonting, typ inte för hårt, inte typ så här, jag vill döda dig, men någonting så här, att man kan känna typ så här, ja men verkligen fuck you, alltså att känna typ, jag hoppas att, lite Timbuktu-låten, så här, jag hoppas typ myror äter upp dina ögonlock, alltså resten av ditt liv, låten. Typ lite den känslan, kanske inte för hårt, men så här, jag hoppas ingenting går bra för dig. Och så sa jag det, och så började Isa som är med och hon var med och skrev och producerade låten, hon började typ sjunga på melodi, och sen kanske man bygger track, och sen på det så börjar man bara slänga ut idéer. Alltså det är så cool. Ja, det är alltså, jag förstår inte för mitt liv hur man seriöst får ihop en låt. Alltså det är jag konstigt. Jag kan inte ens tänka mig. Nej, du får med någon gång. Men det är konstigt, för att man skapar ju någonting verkligen från ingenting. Ja. För att man sitter ju bara där och så här, vi gör någonting typ lite
typ argt och men, moody. Har du någon alltså inspirationskälla? För jag tänker någonstans. Ja, någonstans, absolut. Alltså jag lyssnar ju på andra artister och typ. Och vem är din favoritartist? Just nu så tror jag alltså Miley Cyrus, Taylor Swift, älskar Miley Cyrus. Älskar Mileys nya Flowers. Ja, det är så jävla bra. Och bara hela hennes så här känsla just nu. Det är så, det känns så fett och befriande. Giving, for sure. Alltså hon är så, men även hennes dans i videon, man känner att hon är så lycklig och bara does not give a fuck. Alltså hon är så glad. Och det känns som att hon bara är. Jag gillar Miley. Sitt, jag älskar alltså henne. Verkligen. Men hon är bara så she som Miley. Gives no fucks. Ja, men Miley, Taylor Swift, det är många som man kan. Och du gillar Taylor Swift? Jag älskar Taylor Swift. Gör du inte det? Jo, jag älskar. Men jag, min bästa vän, alltså hon älskar Taylor Swift. Och jag råkade säga en liten så här, bara, nej men hon, alltså det var typ en låt som jag bara, men det här är inte riktigt min favorit. Hon bara, nej, hur vågar du disrespect Taylor Swift? Och där jag bara, I'm with you, I'm with you. Vissa, när jag hörde Midnight första gången, då var jag så här, inte ditt bästa. Nej. Och nu, besatt. Så att. Ja, jag är med dig. Men fattar. Jag är en stor Swiftie, verkligen. Men jag, alltså, absolut, jag kan lyssna på andra låtar och känna en sån låt vill jag skriva. Så att Flowers, det är en sån låt vill jag verkligen skriva. Jag går runt och tänker, fan, hur kan jag göra det på mitt sätt? Så att, brukar du göra musikvideos? Ja, nu har jag inte gjort det på, eller vi har gjort en live-video, men det är typ ingen som kollar på musikvideos längre. Men de är I know, jag vet, jag vet. Jag, alltså, jo, jag älskar musikvideos, men nu har jag inte gjort det på typ ett år. Alltså, men jag kommer ihåg back in the days MTV, när man kollade, alltså det var musikvideos, var det shit. I know, och det var typ såhär VH1, såhär top videos. Ja, att det bara rullade. Ja, exakt, och det var, älskar. Men jag har märkt det på, alltså att nu i Sverige specifikt, för i USA gör de fortfarande. Ja, det gör de. Och det är så här, det går bra. Alltså, ja, de gud, får mycket visningar. Verkligen. Men det känns det som med, att i Sverige så är det så här, det är inte samma grej. Det är, alltså, jag vet inte om du känner samma sak, men det är, jag tror att det är med allt att så här, om det går att göra på ett enklare sätt eller billigare sätt så vill folk aldrig göra det så. Att de så här, ska vi inte göra TikTok istället? Typ, du kan mima. Och man bara, thanks. Men okej, okay, så du är obviously artist. Yes. Och sen har du din podd. Exakt. Med Penny. Yes. Och hur, eller det är väl roligt? Ja, det är skitkul, verkligen. Alltså jag tror att nu, vi har startat om, vi hade en podd i 6 år. Och det var, jaha! Ja, det var, den som, för jag trodde den var ny. Ja, exakt. Alltså den som ni har det nu. Det är typ, det är ju inte, det är en ny podd. Det är förutsatt en Pillow Talk och nu är det Peg & Penny. Mm-hmm. Så att det är ju typ en ny podd, samtidigt som det är vi två som snackar. Mm. Men innan så var det mycket mer så här att vi bara snackade skit och typ, vad händer och vad känner vi? Och sen nu så är det ju lite mer temabaserat att vi typ pratar om så här, vi vill verkligen att, eller folk vill att vi ska prata om politik. Okej, okay, vi gör ett sånt avsnitt. Du bara, alltså, fuck my life. Men alltså jag gillar ju, jag ville ju bli politiker när jag var yngre. Wow. Alltså det var liksom det jag ville bli. I love och sen it. Tog jag lite andra D-routes. Så då var det lite så här, kanske it's inte. It's never too late. Men jag har it's ju mitt parti. VMSA. Okej, förkortningen. Det står för var snäll mot alla. Wow. Och, men jag blir så här, frustrerad. Det här kom du på när du var liten? Ja. Wow, och det är så här, det är fortfarande inom mig så vill jag. Det kommer aldrig bli verklighet så. Men det är också för att jag inser att jag bryr mig för lite om Sverige. För att orka ta i tur med det här landet. För att det är kaos, mannen. Att du ska vara ansvarig. Det är så mycket grejer jag måste göra. Jag måste strukturera upp hela skiten. Vart ska jag börja? Men förutom podden då och musik, vad gör du då på fritiden? På fritiden? Nej, jag jobbar mest. Men just nu typ, jag älskar att bara. Senaste tiden så har jag bara jobbat. Men annars typ så här, häng med min kille, träna, typ, chilla. Jag träna. Bara älskar. I know. Nej, men det bästa jag vet är verkligen bara, alltså min så här, drömdag är bara att vara hemma och typ kolla serier, kolla YouTube, typ verkligen inte göra någonting. Vad kollar du på för serier då? Alltså just nu, har du kollat på The Last of Us? Nej, men jag har hört mycket om den. Fy fan vad bra det är. Ja, den är bra. Usch, jag trodde, för jag är oftast, jag känner att om någon hypar en serie liksom vad som helst för mycket, då tycker jag inte om det. Nej. Då är jag så här, nej jag kommer inte ens kolla på det. Mm-hmm. Typ jag har inte kollat klart. Breaking Bad, jag har inte kollat klart Walking Dead. Nej. Eller någonting. För jag, jag bara, de har inte jag sett. Men. Nej, okay. men jag känner såhär, jag vill inte kolla på Last of Us. För det är också typ, det är ju tv, alltså videospel men, som blivit serie. Just det. Men det är det att det kommer en gång i veckan, för det har jag sett. Exakt, Men senast, eller tredje avsnittet blev så jävla hypad. Och det, lives up to the hype. Ja, det var så.
Jag grät så mycket. Det var typ en av de bästa avsnitten i så här, tv-historien. Alltså det är sjukt bra. Då kanske jag ska börja se det. Du borde se det. Jag vet inte vad du tycker om för... Men det som... är det skräck. Det är ju lite så här gore, typ zombie. För det går apocalypse. Inte. Det, du tycker inte om det? Nej, då får jag panik och går och lägger mig. Alltså det är lite läskigt för att det är typ baserat på att om det skulle vara en pandemi... och världen skulle gå under. Så typ, det är ju baserat typ på i nutid. Men har superbra. Du sett Pretty Little Liars? Nej, jag har inte det. Men jag läste böckerna. Jag läste böckerna. Ja. Okej, okay, Queen som läser education, älskar. Men har du sett typ, och gud, vad heter den serien? The Vampire Diaries. Nej, jag har inte det. Kan jag sett dem? Men okej, okay, för nej. Det tycker jag är läskigt. De är liksom min gräns. Du tycker läskigt. Där okay. tycker jag där så. Så du säger vågar inte se Harry Potter typ. Ja, nej, okay, exakt, okay, så. Okay. Exakt så. Harry okay, Potter är på gräns. I got you. Och till mitt försvar så, jag har sett filmerna på engelska, förstår inte brittiska för 5 öre. Så att jag sitter ju med text och läser. Okay. Sen jag bara, för kanske ett halvår sedan, jag bara, nej men nu ska jag ta tag i det här. En av mina bästa vänner. Brittiska. Nej men jag ska bara sätta mig ner och kolla och koncentrera mig på filmen så jag förstår vad det som händer. För att jag förstår inte för mitt liv handlingen. Och alla tycker att den är så himla bra, så jag bara, okay, nu kör vi. Så då hör jag ju på dubbat. Okay. På svenska. Går skitbra. Första filmen, jag okay, bara, gud wow, vilken bra film. Wow. Andra du tycker filmen, det är bra på svenska. Ja, älskar kolla på dubbat. Andra filmen, wow, så bra. Kommer till tredje filmen, och där, älskade. Okej, okay, bra, bra, bra. Också dubbat. Ska kolla på fjärde. Det finns inte på dubbat. För nej, då har tydligen alla barn som kollar på de här har filmerna tillräckligt har blivit tillräckligt gamla för att förstå engelska. Och då kände jag bara så här, vet du vad? Nu har ni tappat en kund. Ni har tappat en tittare. Och det var jag. Wow. Jag ville se. Du har liksom missat hälften. Ja, jag ville se klart. Jag vill se allting som händer. Wow. Men you det ska vara på svenska. Så... Det händer mycket på slutet också. Ja, och jag vet ju att det är en människa som går bort. Alltså, man kan inte säga spoiler alert för alla har det sett är för Harry långt det är som efter. Att säga spoiler alert Titanic. Man bara, okej, okay, hejdå. Men jag vill verkligen se det på svenska nu, för att nu har jag ju vi börjat får lösa se. Det, ja. De får dubba det typ i nutid. Alltså typ jättegärna, om det är någon som lyssnar på det här, kan ni bara fixa det åt mig? För att alltså... You're missing out. Skandal. Det, verkligen, man måste se klart här i botten. Herregud. Det är ändå... Lite sjukt. Skitarg, jag verkligen brann för det här. Kände du, jag bara, ändå, alltså så arg. Den enda personen jag någonsin träffat som tycker om när det är dubbat. Jag tycker alltid att det låter så konstigt. Och ser det helt knasigt ut. Men behöver ju inte kolla på läpparna. Nej, kanske inte. Men det är så här, när de typ slutar prata och så fortsätter dubbningen. Men kom vi fram till din favoritserie? Just nu, alltså jag vet inte om jag har någon. Nej. Jag älskar Brooklyn Nine-Nine, om ni vet vad det är. Älskar så jävla den bra. Den är ju rolig. Men alltså, jag tror att jag har börjat se om ganska många serier. Typ så här, New Girl. Och, älskar alltså, New Girl. Alltså, älskar på ett sätt. Nick Miller. Oh, from the streets of Chicago. Åh, älskar. Och så Schmidt. Asch, det är så alltså, jävla han är så duktig också. Allting. Oh, ja, whatever. Anyways, next. Okej, okay, min vän. Nu kallar jag dig för min vän. Ja. Jag kände att det kom naturligt. Det kom det. Okay. Vad har vi för... jag såg ditt Instagram-inlägg. Okej, okay, ja. Som du la ut. Ja. Vad har vi för relation till sociala medier generellt? Just nu. Hatar eller älskar? Jag tror hatar. Eller vad känner du? Du... Jag har alltid hatat. Du har det? Jag är en hater. Wow, I love that. Okej, okay. Gud. Okej, okay, jag är med dig. Jag ska börja bara säga det rakt ut att jag hatar det. För att jag känner att det är en konstig balans. För att... Alltså, det är ju en del av jobbet. Man måste ju vara på sociala medier. Man måste ju liksom ha sin community och skapa content. Mm. Samtidigt som, det är det värsta jag vet. Alltså, jag vill ju bli så framgångsrik att jag typ inte ens behöver sociala medier. Justin Bieber? Ja, men typ. Alltså, såhär, även Miley, nu har ju hon använt sig mycket av typ TikTok och Instagram för att lansera nya låten. Men hon kan ju typ lägga ut affischer runt om hela världen. Och det räcker. Oh. Och så kan hon bara släppa låten. And she's good. Men det är ju typ dröm att inte behöva vara online så mycket. Typ en Selena Gomez. Alltså hon kan gå så här. Hon var ju väl borta i typ så här 4 år. Det är så, det vore så skönt. Men vad har du, vilken är din favorit om du får välja sociala medier? Jag tror ändå nu,
jag vet inte, det känns som att Instagram är på väg. Det är på, alltså Instagram är så dött, det är helt otroligt. Det är ju så alltså, det är helt sjukt. Förlåt, men det är faktiskt fascinerande ja, hur det dött är. Men det är på så sätt så tror jag väl att det är ganska, det är därför jag typ börjar tycka om det igen. För att det känns som att det är så dött att man inte bryr sig längre. Att det är så här, jag kommer posta vad jag vill. Jag bryr mig inte så mycket om så här, vem som engagerar sig. Det är, ja. Jag bryr mig inte om min estetik. Så, alltså så här, feedet. It is what it is. Så. Kommer du ihåg back in the race när man brydde sig om feed? Ja. Alltså jag hade en app där jag planerat i mina bilder. Nej, exakt. Alltså, men det är ju många som fortfarande gör det. Alltså de är så här, det här är min typ color scheme. Eller nu ska jag bara så här, posta typ modegrej. Alltså det är ju väldigt planerat. Just det. Men jag känner att det är ändå på väg ut. Och det är liksom inte så modernt längre. Så att varför inte bara posta vad fan man vill? Ja. Så att på ett sätt så tycker jag om Instagram just alltså, nu. Men... Ja. Men TikTok är ju, det beror på vart man hamnar. Alltså vad man har för, liksom, det är det. Vilken del av den man världen man är i. Ja, alltså lite så. För att också så här, vem man typ attraherar till ens egna sida också. Att det är så här, om ibland så kan jag få känna att det är så positivt och gud vad härligt och alla är så kreativa och snälla. Och så på TikTok? Så ja. Alltså ibland så har jag liksom hamnat i den, cirkeln. Mm, älskar. Där folk är bara supersnälla och det är så fint. Mm. Men absolut när man får lite mer views eller typ kommer in i en annan del. Då kan det ju vara så himla toxic och läskigt tycker jag. Så ja. Och speciellt nu när jag släppt musik så har jag känt att helt plötsligt kommer liksom upp videos om så här rykten. Eller typ vi går, typ, går igenom låten och försöker så här, gå igenom varje textrad eller typ... Har hittat videos från när jag har typ spelat och så här pratar om det. Men, då, alltså så här, då blir jag lite rädd. Men gör folk det? I guess. Alltså det finns ju så här gossip-sid, alltså så här så. Sverige, the tea, the hot goss. Alltså så. Och det kan vi inte gå in och kolla på för att då mår man ju piss. Men alltså också så här, obviously, men vi säger din låt då. Det är klart att du har ju tagit inspiration för någonting, antar jag. Ja, ja. Men vadå, det är inte som att varenda ord är sant. Nej, exakt. Alltså, exakt. Så här, och inte någonting som jag känner nu. Men jag tror folk har svårt att förstå att typ jag kan skriva en låt och sen nu vara lycklig och typ släppa låten och inte vara arg. Jag tror att folk tror att så här, du är fortfarande jättearg och typ heartbroken och liksom känner det här jättestarkt. Ja. De tror liksom att så här, jag lever i den låten. Ja. Så det har varit lite konstigt för att folk har liksom inte, alltså jag har ju liksom, jag är i en relation, jag är superglad, jag är, har skrivit andra låtar. Du lever ditt liv basically. I'm living my life. Och sen exakt. Så kommer de och bara, och kom, ja, men så kommer ju låtarna. Åh nej. Exakt. Men jag fattar det, alltså folk blir ju nyfikna. Men jag tycker TikTok kan vara så jävla kul, men just den sidan, att det är mycket, folk vill ju, speciellt om de känner, jag vet inte om det är, jag skulle inte säga att jag är avundsjuk kanske, men med att man blir nyfiken, man känner så här, det är någonting som jag stör mig på. Då kan det ju bli väldigt negativt. Ja, det gör det. Ja. Det är typ där jag hänger. Ja, det är det. Ja. Alltså, på min Instagram, alltså, om du bara visste, jag scrollade igenom din Instagram lite igen. Ja. För att jag var tvungen att bara, okej. Queen. Var, alltså jag försökte verkligen kolla, alltså jag slidade så här på alla bilder och bara, men nu snart kommer det någon lite så här crazy selfie eller vad som helst. Nej. Det var pose, det var outfit. Jag bara oh my fucking god. Ska ju hon med mig ha, alltså så här, har hon någon bild som är lite så här halvt så här, alltså om du bara, jag kan, vet du vad? Vi ska gå. Jag ska visa en bild för dig så du får en känsla av jättegärna. Vad jag väljer att liksom dela på mina sociala medier. För att jag tror att, you know, alltså det här är jag i duschen. Och jag skäms inte ens. Jag älskar det. Alltså jag skäms inte. Det är helt otroligt. Alltså jag la ut men den. Men gud, det är och jag känner bara, den där, det är klart att den ska finnas på Instagram liksom. Det här är inspo, jag ska börja posta mer sånt. Faktiskt. Nej, men man behöver inte. Nej, för jag tycker det är härligt att bara så här. Men det känns väldigt befriande och bara, I don't give a shit. Exakt. Och men jag känner att TikTok är ju så. Att det är så här, där känner jag att folk är mycket friare och bara, who cares? Mm. Alltså, lek, ha kul. Nobody gives a shit. Okej, men hallå Peg. Yes. Festar du mycket? Nej, jag gör faktiskt inte det. Nej. Men jag hade en period i LA lite.
där jag festade. Nej, oh my god, jag... oh my god, oh my god, berätta allt! Men jag tror inte att jag festade så mycket. Alltså, det är, I don't know. Hur jag länge bodde du i LA? Vi var, alltså jag är ju där till och från. Mm. Men jag tror att senaste, typ i våras, förra våren, då var vi där ganska mycket. Och typ mycket så här event och festa och så här, hängde med Måneskin och... Oh my, jag älskar Måneskin. Ja. Men lite så, men här så känner jag att det är inte så jävla kul att gå ut i Stockholm. No, no shit, Charlotte. Skojar du med mig? Det är tragiskt. Eller hur? Alltså, hellre i så fall gå typ på hemmafest eller ja, typ barhoppa. Eller i Norrland. Ja. Mm. Ja, jag har aldrig testat, så att du, nästa gång jag är där så får du bjuda in alltså, på om fest. Du har spelning någon gång, ja, i Umeå. Jättegärna. Oj, oj, oj. Om du har alltså, slått ut mig. När jag blir utslängd på kro eller på barer. Som att det är som om det händer ofta. Jag menar bara att om jag, allegedly, om jag blir det, så har jag varit absolut allegedly. Jag har varit påverkad. Men alltså på Stockholm det är en helt annan nivå. Okay, alltså på okay. Stockholm kan det vara att så här, jo men okej, jag märker ju själv att jag är full, jag är sugen på att gå hem. Men alltså i Umeå där jag kommer ifrån, kära till er, då är det liksom vakterna säger nej, du måste vara kvar. Alltså spyklar på toan, sen får du komma ut och ta en shot. Alltså det är liksom din wow. helt annan kultur. I love it. Och så har jag märkt att i Stockholm typ om man ställer sig på så här stolar eller sånt, ah. då är det så här bara nej, du ska ut här från Umeå bara. Woo! Och det var så roligt en gång, jag kommer ihåg det så tydligt för att jag tänkte bara om det här hade varit i Stockholm. Alltså det var det enda jag tänkte. Jag går framför och jag har en ordningsvakt precis bakom mig och jag okay. tänker play cool. Alltså bara spela cool, Moa. Gör inget dumt. Jag har en cider, alltså en briska glas mellan mina armar så här. Otroligt. Råkar liksom på något sätt bara, den smäller i backen. Nej. Och jag bara känner hur ordningsvakten bara alltså stirrar på mig och jag bara vänder mig om och kollar runt så här jätteförvånad bara. Oh my god. När jag bara va? Vem var det där? Vem var det som kastade en cider på mig? Och hon sa bara, gick det bra? Jag bara, ja, men det var någon som kastade den här. Alltså som att någon så hade gitat den på mig. Man bara, man såg att du tappade den. Men okej, okay, tjejen. Wow. Älskar. Men Oscar goes to. Han var så här, hon har verkligen lagt ner arbete på det här, så att vi kommer let it slide. Ja, vi kan inte slänga ut henne. Hon kommer skämma oss för mycket. Det blir inte bra. Men okej, okay, så du har festat i LA mycket? Alltså mer i USA än i Sverige. Mm. Men jag hade typ en period några år sedan där jag festade ganska mycket. Men jag tror att det var också, typ det var så kul och nytt att vara i stan. Jag har liksom bott i USA hela livet och sen kom till Sverige och var 18 och bara wow. Jag kan liksom gå ut och klubba. Just det. Så. Men jag vet inte, jag tycker det är så kul att stå, alltså Stockholms nattklubbslivet är ju att typ stå och ta videos på varandra och så här visa upp att man är där. Oh, det är så hemskt. Alltså för mig att vara, att liksom festa och bli full och ha kul är typ skitbra musik, dansa, vara med mina vänner. Mm. Jag vill liksom inte stå i kö eller typ fixa lista. Nej, men för att det sen är stå så, oh. med svettiga människor. Det är också en Stockholmsperson. Lista. Förlåt. Stockholmare. Listen frick up. Förlåt, men ni är inte så viktiga att ni behöver ha en lista till er klubb. Förlåt, men nej, men alltså på riktigt nu. Alltså, jag du, blir... kan vi sätta dig på någon så här klubb? Alltså jag blir triggered. Chefposition. Alltså för att du det har... är otroligt. Jag älskar din inställning. Det är I love it. Alltså, för det är jag... många tror jag som hade flyttat till Stockholm och tänkt, fan vad coolt att jag får typ hänga med kändisar och influencers och gå på klubb och liksom... komma in och whatever. Men du är så här, alltså jag får panik. Alltså jag får panik. Jag älskar det. När man inte bor i Stockholm så har man ju hört om vissa klubbar eller det är så här, man har hört Östermalm, man har hört Stureplan, man har hört det. Och då är det ju typ Spybar som folk nämner konstant. Bara, man ska hänga på Spybar liksom. Och alltså nu no offense mot Spybar, förlåt. Du kommer aldrig få lista igen. Jag gick in där. Ja, du gjorde det. Och jag tänkte så här för mig själv. Det här är, för det första, det är typ inte ens en klubb. Nej. Det är liksom en lägenhet. Ja, men exakt. Ja. Som typ, de har byggt om lite som en klubb. Och sen, jag dog. När jag såg, alltså förlåt, men det här är så pinsamt.
Jag såg att det fanns ett VIP-bord som är på ett av ställena är det liksom bakom DJ:en. Exakt. Och jag bara fick panik. Jag bara oh my god, cringe. Tänk att bara sitta där och bara jag får panik och bara så här okej, okay, jag har kommit in här nu. Jag ska liksom sitta vid ett eget bord för att jag är lite bättre än alla andra. Och det vill säga, det är också så här upphöjt bakom DJ:en så att alla, nej men alltså ni förstår inte. Om ni har varit där ni kommer fatta. Alla står liksom framför DJ:en. Och sen har de sen har de liksom en upphöjning där liksom det är liksom en soffa där och då ska de liksom sitta där och bara så här vi är viktiga. Exakt. Och då kan det kan vara folk som är där som man känner igen eller som man vet vem det är. Och det gör det ännu mer pinsamt. Nej, men det är konstigt och så här, för det är många som har erkänt att de tycker ju om att så här, sitta lite högre har folk typ, sagt det. Ja. Och så, det är ju, men det är ju en del av grejen att man, det är därför jag fattar inte om det är hela poängen med att gå ut, då kan du ju, I don't know, göra något annat. Men att såhär, sitta där och dricka och bara känna sig viktig. Nej, men jag tror inte att sådana människor är på riktigt. Nej. I min hjärna finns det inte att de är på riktigt. De är inte så friska. Det är, alltså för mig, det är liksom såhär, jag förstår inte. Nej, jag men fattar inte heller. Men det är också väldigt befriande att känna att jag är så glad att jag är så. Ja, att gud, jag inte är det... för att jag hade fått panik. Men det är också så här kul för dem som tycker att det är så viktigt och att det är liksom deras. Men alltså, det är the highlight. Nej, men de gör inte det för att det är ju det som de tycker är coolt. Så att så här, kul för er om ni det är liksom det största som händer i varje helg att ni får sitta där. Go off. Jag vet inte, lev era liv. Slave. Men det är inte meningen med mitt liv. Jag känner inte jag då kan jag göra något annat. Nej. Då kan jag typ hellre bovla. Ja, men det jag skulle säga om lista var i alla fall. Alltså Stockholm, kan ni bara sluta med det? För det är bara cringe och pinsamt. Ja, och sen när man väl kommer in där så är det typ två personer där. Man bara, okej, men varför har ni lista om det inte är någon här? Exakt. Alltså ni kommer tjäna mycket mer pengar på om ni inte har det. Det är ju det. Alltså det är ju också många gånger där de har typ en orimlig åldersgräns. Fastän det är ingen där. Och de bara, 25, 26. Och så är det är typ två personer inne. Man bara, varför? No i idea. Vilken värld? Could not tell you. Okay, du får bli ska jag chef av Stureplan. Jag ska öppna en klubb. Jag gör det. På kör där. Typ en pop-up och så bara spela skitbra musik och alla får komma in. Vad gillar du för musik när du festar? Jag tror ändå så här mycket pop typ Destiny's Child. Du bara Beyonce. Mina egna låtar. Exakt, mina egna låtar. det är jag som står i kö till Spy Bar och bara snälla spela min senaste låt. Nej, men mycket typ jag tror så här throwback typ pop, R&B, sånt. Just det. Men så här Beyonce, Destiny's Child, TLC, alltså lite så. Om man ändå ska festa. Alltså jag har ju inte lyssnat på Beyoncé jättemycket. Har du inte? Om jag ska vara helt ärlig. Korten på bordet. Jag är inte en sån Beyoncé-fan som är så här. Nej. The Queen. Men jag såg att hon vann en Grammys nu. Ja. Och det var ju fint. Och med flest Grammys i historien. Ever. Ja, det är faktiskt coolt. That's crazy. Ja. Men okej, okay, så du gillar sånt. Men okej, okay, jag måste bara, vi är inte klara med LA-delen. För att det här är inte, jag har ju bott i USA. Oh, okej. Okay. I han Missouri. Okej, okay, wow. Ovanför Texas. Ingen vet vart det ligger. Värsta så här rodeo, det är typ cowboys. Men hur hamnar du i Missouri? Jag var utbytesstudent. För jag tänkte, det är många som gör det i Sverige och de hamnar alltid i typ så här Idaho och Wisconsin och dock så älskade jag. Cool. Alltså allting och det är så här, när jag är middle på festa där. Ja, men när jag festar där, alltså hemma är så där, då det är ju inte samma sak som i Sverige. Nej. Men jag kan bara tänka mig för jag har inte varit ute i LA. Jag har varit i LA, men jag har inte varit ute och liksom uns. Nej, det är galet. Men det måste det vara kul. Jätteroligt. Ja. Fast det är ändå kul. Jag har aldrig, eller jag är ju bott i Florida, så det är ju lite samma känsla som så här, middle America. För att det är lite så, speciellt där i Florida, där jag har bott, så är det lite samma vibe. Men så här, house parties, high school, typ väldigt amerikansk tv. Så. Det är ju ändå, det finns ju typ inte i Sverige. Alltså det går inte ens att beskriva, det är så konstigt. Alltså att ha cheerleaders och volleyball tournaments och så här, det är jättekonstigt. Men tror... sportade du, eller gjorde du någonting sånt där? Jag spelade fotboll. Soccer. Ja, soccer. Jag gjorde ju, vad heter det? Team captain. Älskar. Jag gjorde Powderpuff.
Oh my god, wow! Gud, du känns verkligen som... Jag vågar inte. Nej, men också, för er som inte vet, det är när tjejer får spela amerikansk fotboll. Exakt, egentligen, ja. Enligt, you know, USA är lite gammalt, men det är mest, det är bara killar som spelar det. Exakt. Och då har de så här att tjejer får spela. Och, fast det är lite andra regler, man får dra flaggor och sånt, som man gör på typ idrotten när man någonstans svans. Men alltså, det var så roligt när vi gjorde det, för att jag var ju jag är ju svensk. Ja. Och jag var i ett lag med bara amerikaner. Obviously. Och jag kunde, alltså jag var bättre än vissa amerikaner. Så jag blev ju arg på dem när de gjorde fel. För jag var så här, men ni kan inte passa framåt. Alltså vad håller ni på? Ja, och jag bara, vi måste vinna. Vi måste freaking vinna. De var sämst. Alltså mitt lag var sämst. Men du vinner skalle. Alltså egentligen inte. Okej. Bara i USA. Bara där och då. Det var för att jag kände mig personligt attackerad som svensk. Kom igen. Mörka. Ja, nej, fy. Men i alla fall. Ja, så du körde soccer. Ja, jag körde soccer. Och Penny körde också soccer. Så att vi är på samma lag. Och sen, körde du något så här glee club? Eller typ nej, alltså choir? Jo. Jag var faktiskt med i choir. Ja. Och sjung mycket så här. Typ dust in the wind. Ja, för alltså, så det gjorde jag också. Nej, men jag var jättenördig. Jag var så här i så här... keramik och typ sånt, typ AP ceramics, så här, jag och en annan tjej, och så här, AP Spanish, jag och en annan kille, så mycket sånt och typ så här, jag minns inte, alltså, school newspaper, alltså sånt. Nej, men gjorde du det yearbook? Gjorde du yearbook? Ett år. Men jag fick typ inte göra, så fick jag gjorde så här typ all text, alltså, mm-hmm. Fast alla på min skola som gjorde yearbook, de var populära. Va? Oh no, vi var jättenördiga. Det var lite alla annan. Vi var så här, gud vad kul att få sitta och typ pyssla. Skriva. Men vad tyckte du, lärarna? Gillade du? Alltså jag älskade att plugga och jag älskade mina lärare, men jag tyckte inte om att gå i skolan liksom. Jag var inte populär, jag gick inte, jag drack inte förrän jag var liksom 20-21. Just det. Gick inte på några fester. Jag var jättetöntig. Jag bara tyckte om att hänga med min familj och så här, min bästa. Men det är vän. Ju jättemysigt. Ja, det är mysigt nu. Men då kände jag att jag var sån jävla loser. Nej. Men det, jag tror att det är alla som är så här lite töntiga när de är yngre blir väldigt coola när de är. Jag förstår vad du menar. Och men det... att de hittar sig själva snabbare, att de bara, jag vet vem jag är. Så. Jag har experience av att folk som tycker de själva var populära på gymnasiet. Exakt. Ja, precis är så. Ja. De tråkigaste människorna. Exakt. Och vet du vad det värsta är? De blev kvar i exakt. Det här. Men alltså, de pikade och de kände att så här, det här är liksom allt. Ja, och det är så sjukt, för att jag har inte ens tänkt på det förrän jag träffade en människa. Det var en Tinder-date. Skräll. Älskar, whatever. Och det är typ en av de första grejerna han säger, för att vi var från samma stad och allt det där. Nu ska jag försöka inte outa den här människan, för han kanske hör det här. Men var alltså ni sågs i Stockholm och var Exakt. Kanske. Så att vi sågs i Stockholm, vi var båda från Umeå. Och en av de första grejerna han säger är att, nej men jag var just populär på gymnasiet för jag gjorde det här och det här och det här. Det är jättekonstigt. Och jag bara, oh my god, du skäms inte ens. Det är en jätteweird flex att bara säga, jag var populär. Oj, nej men jag har verkligen så dålig experience med folk som faktiskt var populära på gymnasiet. För det var hela deras liv. Det var allt som blev det för. I vuxen ålder att det är ens personlighet att säga, jag var populär. Då blev vi kvar i det där. Så att jag hellre i så fall att man... Nej, men hellre typ att när man blir äldre att det är då typ livet börjar. Mm. Alltså så känner jag så här. Jag är mycket roligare nu. Jag är typ gjord för att vara i 20-årsåldern. Jag var inte en bra tonåring för att jag kände att det var bara nördig. Typ jag känner mig så lillgammal. Jag får ju panik när folk säger så här, jag vill inte gå ut gymnasiet, jag får panik, vad ska jag göra? Alltså livet... Alltså efter du har gått ut gymnasiet, ditt liv alla kommer bli... Alla möjligheter finns. Alltså tusen gånger bättre. Verkligen. Alltså jag har aldrig haft ett så bra liv som efter gymnasiet. Eller hur? Ja. Usch, hatade. Men alltså att man... Alltså, dels att man får bestämma för sig själv, men också att det finns så mycket man kan göra med livet. Alltså det finns... Endless possibilities. Ja, och även om man inte vet vad man vill göra så får man bara börja någonstans. Sen så kanske man känner, men det här är inte rätt, så då går man vidare. Exakt. Och så går man bara vidare. Det löser sig alltid, det är det som Jesus är så skönt. Jesus freaking Christ. Men okej, men du gjorde fotboll och allt sånt där. Men när började du känna att så här musik? Alltså jag har alltid tyckt om musik. Och jag har typ alltid sjungit sedan jag var liten. Men jag tror att jag kände, men lite så att typ när man inser att
inte att säga så här, gud jag kanske inte är så speciell. Men jag känner typ, jag ska väl ha ett vanligt liv. Typ gå i skolan och sen träffa någon och gifta mig. Och typ, jag vill bli journalist ett tag. För att jag är så här, I know. Wow. Ändå typ skriva, men lite mer seriös och tjäna pengar. Att man blir så här, jag måste typ vara lite realistiskt. Typ. Alltså, livet funkar inte så att man blir en popstjärna. Nej, men när jag tänker journalist, då tänker jag verkligen att man jobbar på typ Aftonbladet. I know, exakt. Ja, men vad är det, så, det du menar? Ja, och verkligen. Och typ intervjua folk, bara precis, skriva värsta clickbait-grejerna. Och bara, nej, fast det var det. Jag vill skriva väldigt seriösa artiklar tills vi gjorde vårt program, reality-serie. Mm. Och då kände jag efter det att jag förstår inte ens hur jag någonsin ville vara journalist. För att det är så... Det är inte vad jag tänkte mig. Alltså, det är ju verkligen att tjäna pengar. Det är att klicka. Alltså, det är bara kapitalisera på någon annans typ whatever, lidande eller allt. Oj, min min, om ni bara visste. Jag sitter såhär, jag håller med. Ja, men det är ju sjukt. För att, men jag fattar också, för det är så världen ser ut just nu. Det är inte som att man... Det inte, finns ju inte många seriösa journalister som man känner till. Och men bara, det är också så synd, för att det är så få som bryr sig om sådana viktiga verkligen, saker. Verkligen. För det är klart att om man, det är en clickbait-titel, då kommer ju folk klicka på den. För att folk vill. Det är mänskligt. Men snark. Efter det, så efter programmet faktiskt, så kände jag att okej, om jag faktiskt, för jag alltid älskar musik, alltid sjungit, men typ sjungit på så här The Talent Show och så. Men när skrev du din första låt då? Jag skrev, alltså jag har alltid typ skrivit i min journal och texter och så. Ja, du har det. Ja. Men, och så här, gjort uppträdande framför min familj och bara, nu ska alla sitta. Oh my god, jag dör. Nej. Och sen så bara, 3, 4, 5. Exactly. Och så bara, och så bara har du någon sån här background musik som så här, sing along. Ja, och mina syskon fick vara background och sångare. Älskar. Shoo up. Då är det du som bara, ursäkta stämman nummer 2. Exakt så, jag bara, Penny, tyst. Alltså, tyst. Du får inte överglänsa den riktiga stjärnan. Nej, jag var verkligen så. Alltså, det finns hemska videos för mig där jag bara, Penny, quiet. Alltså, så elak. Men jag tror att jag, efter programmet så kände jag att, okej, jag måste typ, om jag verkligen vill göra musik, det här är ju golden opportunity, jag måste ju ta tag i det här nu i så fall. Och så träffade jag några låtskrivare och sa att såhär, jag vill testa. Jag vet inte, jag har aldrig skrivit en riktig låt. Vadå, du fick liksom en opportunity att du träffade några låtskrivare, så du bara, men nu kör vi. Ja, men typ. Alltså, vi kände några sen innan, men typ efter programmet var jag såhär, det är ju nu typ folk känner till mig. Innan så har jag ju inte liksom varit offentlig. Ja, du tänkte, ja, precis, just det. Jag måste ju typ använda den här plattformen, för annars, ja, men som med allt. Typ, prova så här, bara. Ja, se vad som händer. Så gick vi in i studion och så sa jag typ, jag vill skriva en låt som heter bla bla bla, eller typ handlar om det här. Och så att jag har bara tänkt på en text som är såhär, ain't no saint, så här, I'm not a saint, I'm not an angel, I'm not a devil. Alltså såhär, jag vet inte vad. Så Tumblr så här, hade skrivit ner, man ska jobba såhär, mama didn't raise no fool, typ, jag står på egna ben. Men du skrev det här själv? Ja, alltså jag skrev bara ner några sådana rader och sa och till dem såhär. Hur gammal var du då? Men då var jag typ ändå kanske 19-20 någonting. Mm. Alltså jag var ju, hade ju ändå såhär skrivit sen jag var tonåring eller någonting. Men det här var ju att vi var i liksom en ordentlig studio och sa så här: okej, vi ska skriva en riktig låt. Så här, men jag vill att det ska handla typ om det här. Så låt oss typ sitta på pianot och bara försöka få fram något. Och då blev det min första låt som jag släppte någonsin. Så att det var så här, första låten jag någonsin skrev på riktigt blev första släppet. Alltså det här är så intressant, för jag älskar, nu passar jag på för att du är artist, så det kan jag passa på. Första låten du släppte, blir du inte less? Ja, jo. Du är less på den låten och sjunger den. Ja, det är jag. Alltså jag kan bara, jag brukar tänka skämta mig live och säga så här, typ vi brukar köra en som så här encore låt. Vad betyder det? Att så här, typ en gång till, att typ vi slutar och så springer jag iväg och sen bara okej, jag kommer igen. Okej, så alla som hör det här, ni ska liksom fortsätta. Exakt, ni måste. En gång till. Ja, när man kör den låten. Ja. Men då brukar jag alltid skämta och bara, den här fucking låten, ni får väl. Oh my ni får fucking den. Men okej, då har du ändå självdistans och kan driva om det. Ja. Alltså, så det är ju bra. Jag skrev den så länge sedan och jag känner så här, det är ju jobbigt när första låten går så bra att man måste. Jag kommer ju aldrig kunna liksom inte spela den. Men det är bara kul att, det är kul att folk tycker om den, men jag tycker inte om den så mycket. Men alltså, om du skulle bara gissa, alltså på så här, 100-talet typ ish, hur många gånger tror du att du har kört den live?
Alltså sammanlagt från liksom sen du släppte den. Ingen aning. Tusentals. Alltså det är jävla så mycket. Många gånger. Ja. Det sitter ju i, alltså det går ju typ inte ens att glömma bort. Eller typ, ibland så har jag känt att jag har kört den så många gånger att jag kommer säkert glömma bort den snart. Men har du glömt bort den någon gång? En gång tror jag att jag har. Ja, du har det? För att det sitter typ som i liksom ryggraden. Muskeln, att om jag har liksom en off-dag, jag tänker ju inte på att sjunga den. Det bara kommer. Men det är en sån låt, alltså alla har ju en sån låt. Ja. Där man bara, den kommer vara med för alltid, men alltså, unfortunately. Men har du stått på scen någon, eller du har inte scenskräck? Jag hade det, men inte längre. Du har haft det? Ja, jättemycket. Och hur kom du över det då? I don't know. Jag tror att det var typ efter pandemin. Och jag visste typ inte om vi skulle någonsin spela igen. Oh. Eller det var liksom känslan då att så här, nu kanske typ världen är fucked för alltid. Efter det så tror jag att det försvann. Att jag kände att, gud vad coolt att få stå på scen. Alltså så här, fan vad fett. Och jag tror att jag växte mycket. Jag var väldigt deprimerad ett tag. Och så här, hittade tillbaka till mig själv och kände, gud, allt som jag var rädd för. Att typ folk ska chatta åt mig. Eller för att jag ska göra fel. Eller typ sjunga surt. Eller att vara osäker. Eller typ se ful ut. Alltså vad som helst. Mm. Det är typ, jag måste släppa på det. För att annars kommer, jag kan inte ens liksom prestera. Jag kan inte ens sjunga. Jag måste ju bara gå och göra mitt bästa. Alltså så är det ju med allt. Ja. Det går ju liksom inte att göra någonting annat än bara vara sig själv och göra sitt bästa. Så jag kände att det släppte lite att typ, fan vad fett att stå på scen och få sjunga framför folk. Och så här, till er som lyssnar också, det är okej att inte göra sitt bästa. För att ibland gör jag upp hela tiden. Nej, ibland så gör man inte alltså, det. Ibland orkar jag inte göra mitt bästa och då är det också fine. Det är bara att göra sin grej. So true. Men exakt, vi gör sin grej med att så här, jag kan inte göra någonting annat än vara mig själv och typ leverera det jag kan. Så varför ska jag gå upp och försöka vara typ Beyoncé och så här, sjunga som henne? Det kommer ju aldrig gå för att jag har inte den rösten. Jag kan jobba på min röst. Ja. Men att liksom tänka att jag ska typ dansa som Sara Larsson. Like, that's not my thing. Så varför... Alltså, Like I wish, men det, jag kan inte göra det. Och jag tror att jag kände så mycket självkritik och liksom prestationsångest att jag måste vara den bästa av alla. Jag måste vara bäst på att sjunga och dansa. Jag måste vara snygg, jag måste vara cool, jag måste ha kläderna. Alltså, så allt måste vara perfekt. Men det går ju inte. Men har, alltså, har du mycket prestationsångest sen innan? Ja. Ja, du har det. Ja. Och det där är ju en sån, det där är ju gift. Det? Ja, det alltså är jag det. Har haft det absolut, men jag tror också att jag bryr mig för lite. Okej, jag bryr mig alldeles för lite. Också, men vad känner du nu? Alltså vad är typ dina största mål? Har inga mål. Nej, amazing. Inga drömmar heller. Wow. Jag tar det som du kommer. I love this. Alltså verkligen. Du är min inslå. Jag ska gå härifrån. Nej, jag älskar det för det är verkligen så här sjukt bra inställning på ett sätt. Alltså så här, man ska inte låta det gå för långt, men ändå skönt att bara this is what I have. Ja. Och det är väldigt beroende på dag till dag. Alltså jag kan vakna upp en dag och bara jag ska göra så mycket jobb idag och sen så bara gör jag det. Och sen så dagen efter det så nu är jag ju tillräckligt privilegierad att jag kan. För jag försöker för mitt liv alltså samla mina känslor och förstå mig själv. Men jag är inte där, långt ifrån. Och vissa dagar har jag dagar som jag bara, men alltså vad håller jag på med? Jag måste byta allt nu. Alltså jag ska ta bort alla mina sociala medier. Jag ska bara gå vidare i livet. Och jag tror att jag måste hitta en balans. För att det jag älskar, det är att ge upp. Det är det bästa jag vet. Alltså det bästa jag vet. Amazing. Alltså jag har inte haft min podd så länge. Och det kanske gick 5 avsnitt. Och nu då kände jag bara så här, nej men nu känner jag mig nöjd med podden. Amazing. Alltså så här, nu är den klar. Nu kan jag gå vidare för nu tycker jag att det är tråkigt. Nej. Men då måste jag bara så här, samla mig och bara, men Moa vänta 5 minuter. Måste, så kommer det. Avtal, så, kommer det här, så kommer det här gå över. Så att jag är väldigt förhastad i saker. Men jag fattar. Jag försöker så. Men också så här, jag slutar förvänta mig saker. Men så här, glömmer jag nycklarna och låser ut mig själv. Ja, men det är sånt som händer. Det händer mig och såklart, jag får leva med det. Jag har bra andra egenskaper. Eller typ, jag glömmer bort att skicka iväg det här mejlet. Ja, men okej, det kom lite sent. Gud, du påminner mig om min syster. Det är verkligen... Nej, men alltså, jag tycker det är en väldigt fin inställning. Att så här, it is what it is. Jag kan inte... Sen ska man försöka, som du säger. Verkligen, men it is what it is. Det är mitt favorit. Alltså, när det kom på TikTok, it is what it is. Jag bara, alltså... Exakt så. Det är verkligen så. Alltså, it is what it is. Och sen och sen får man se det från... Exakt, och så får man så här lösa det utifrån det. Men, och jag skulle aldrig liksom så disrespekta någon med typ så här, jag har ju svårt att komma i tid till saker till exempel. Det är ju någonting som jag verkligen kämpar med. Och det,
alltså jag har haft en ADHD-coach. Jag har inte diagnostiserat ADHD. Jag ställde in utredningen för att jag orkade inte göra den. Men jag ska ta tag i den nu. Då har du. Jag känner, men det var alltså mitt första möte. Så låg jag i sängen och bara, jag kan inte gå dit. Alltså jag vill jag inte. Fattar. Om jag inte vill något, jag kommer inte göra det. Det är så hemskt. Och det är därför jag behöver min medicin. Jag för att jag ska kunna göra saker som jag inte vill göra. Så jag behöver ju medicinen för att kunna gå till de här fast jäkla gud, mötena. Du är verkligen så här, det är typ ändå så här inspirational speaker. För det känns också som att du är tvärtom, att då om, så här, om du verkligen vill göra något, då kommer du göra det. Ja, men det är sant. Så det är ändå nice. Om jag verkligen bestämmer mig, nu ska jag göra det här. Exakt. Men det är så sjukt, för att hur omotiverad man kan bli om det inte känns roligt. Jo. Och då måste man verkligen hitta så här, men det kommer bli bra. Men ja, så summan av kardemumman. Älskar er svårighet. Du borde ha TED-talks. Nej. Det. Jo. Faktiskt. Jag kommer ihåg när man hade det på i skolan. Vi hade att man skulle kolla på ett TED-talk i veckan typ, och så skulle man prata om det. Du kan ha en egen serie. Bara så här, om man inte vill. sättet ni kan ge upp exakt, på. Exakt. Men det är så hemskt också typ när folk pratar, så här, skolan. Jag gick ju klart gymnasiet. Ja, du gjorde det. Och jag åkte som utbytesstudent efter nian. Och okay, det är jätteovanligt. Okay, man brukar inte göra det, utan man brukar gå ett år först. Okej. Och sen åka som utbytesstudent. Men jag var så här, efter nian jobbar jag kommer aldrig, jag var så skoltrött. Nej, alltså då var jag 15. Oh, och bara, jag vill inte gå gymnasiet, jag åker till USA istället. Jag bara, vad gör jag? Också att jag höll typ att bli mördad av min första värdefamilj. Men det är story for another time. Sen, jag får komma tillbaka, you know. För det vill jag höra. Okej, Peg. Ja. Det har blivit dags för vårt favoritsegment i podden. Ja. Svara eller shotta. Okay. Så nu kommer jag ställa en fråga. Och du kommer få ställa en fråga till mig. Och den, om du inte vill svara så får du... Jag får alltid ställa en fråga tillbaks. Okej, cool. Och sen så måste du shotta om du inte vill svara. Okej. Så att jag brukar säga gästerna först. Men jag tänker att jag kan börja. Jag vill veta... Okej, men det här är också en sån fråga som jag vet att du obviously inte kommer svara på. Okej. Vilka droger har du testat? Men det här kan jag svara på, för att jag är a good girl. Jag har bara rökt weed. Det är det enda. I USA då? Ja, i USA. Nej, i Amsterdam. exakt. nej, that's it. Jag har aldrig ens testat en cigarett. Alltså, jag har inte ens rökt det. Men är du en stoner by heart? No. Alltså, jag trodde att jag skulle... Jag trodde verkligen, för att min... sorry, Phoenix, nu att jag har honom. Eller alla vet typ att han är lite en stoner. Men min bror känner en ganska stor... Så här, Stoner. Och såhär surfer dude. Och jag var såhär, gud vad nice. För all min panikångest och allting. Och såhär, bara var såhär lite Rihanna. Typ chill. Just like smoke a joy, alltså, såhär. Jag vet om du vet Bella Thorne. exakt såhär, bara, gud vad skönt att ha den personligheten. Och såhär, lösa alla mina ångestproblem. Men det blev tvärtom. Jag hamnade i psykos. Och... Vi uppmanar ingen till att knarka eller dricka alkohol. Alla företag som lyssnar på det här. Exakt. Ni kan mejla mig sen. Nej, men jag trodde verkligen att det skulle hjälpa. Men det blev mycket värre. Jag mådde skit. Och alltså, i typ veckor så var jag i en dimma. Och mådde jättedåligt. Så att sen dess har jag inte testat någonting. Men det var ju bra. Ja. Faktiskt. För det är ju faktiskt inte lagligt i Sverige. It's not my thing. Alltså jag tror att det räcker för mig att typ dricka och ha kul och typ high on life, om man får vara så jävla tentativ att säga det. Men nej, men jag så här, jag har typ tillräckligt kul och så här, jag vet inte, jag vågar inte testa någonting, jag är ganska rädd av mig. Ja, den har jag har haft kompisar hemma i USA som har gjort grejer och då alltså, är det så här, vet ju inte, det är många som typ röker någonting och tror att det är något och sen typ overdose. Ja, men jag mer kommer i USA. Ihåg, alltså jag kommer verkligen ihåg, det var min kompis, alltså jag såg bara ägg, eller vad heter det, vit, alltså vad heter det? Inte äggvita. Man ser bara det vita på ögonen. Exakt. Alltså bara, hon är helt borta. Ja. Och då man blir rädd. Nej, men jag tror att det är en annan sak att typ... Alltså festkulturen i USA, speciellt så här high school, college. Jag har också sett folk helt... Alltså bara medvetslösa. Ja. Och jag blev så rädd. Alltså, oh my god, på tal om medvetslös. Brukar du lyssna på Epadunk? Nej. Typ Loam? Nej. I'm so sorry, jag förstår inte. Fröken Snus? Jag tror att det är... Nej, alltså jag tror att det är för att jag... uppväxt i USA, jag har ingen, jag kan inte, jag fattar inte grejen, för att jag har ingen relation till den fattar. Världen, fattar. Tror jag. Okej, okay, vi hinner med en sista fråga om du har något till mig.
Vem? Okej, okay, jag har två. Mm. Så du får välja vad du vill svara på. Antingen den kändaste personen du har legat med. Ja, det har jag typ svar. Eller det, okay, kommer jag, det, men det kan jag inte svara på. Okej, okay, du kan inte. Okay. That's funny though. Säg, nej, men du kommer inte veta vem det är. Nej, säg. Då är det ännu roligare. Du kommer inte veta vem det är. Okej, okay. All right. Eller, annars jo, du kommer veta vem det är. Okay. Det kommer du göra. Men, okay. Eller nej. Det är inte så kul kanske. Jag skulle kunna visa en bild. Var det bra eller dåligt? Jag kommer knappt ihåg. Nej, jag var okay. inte där mentalt. Jag bara, hallå? Oh Jesus, okej. Okay. Men vad var den andra? Men annars, det, typ, det, den största typ samarbeten du har gjort. Alltså det du har fakturerat mest. Ja, oh, nej, det kommer jag inte svara nej, på. Okej, okay, right. Okay, men, okay, men vet du vad? Jag skulle visa kunna visa en bild. Vi kan bara höra min reaktion, jag måste inte exakt, säga. Exakt, nu behöver inte du döma mig. Nej, nej. Du får gå oh, in, du får gå in i mig. Alltså så här, okej, okay, nu tänkte jag att du är Moa liksom. Och vad var liksom stämningen, vad var liksom sammanhanget att det ledde upp till det här? Det var typ fest och... Ja, men det var det. Okej. Okay. Jag var ju inte, jag var där. Ja. Men jag var inte with där. It. Så att det var liksom... Det hände. Det hände... Har jag förträngt det? Absolut. Okay. Kommer jag prata om det igen? Never. Ah, okay. Om jag ser den här människan på stan... Och så ni har liksom ingen relation? Nej. Okay, okay. Och vi kommer inte ha det heller. Oh. Om jag ser den här människan på stan så kommer jag nog... Jag kommer säga hej. Absolut. Ah. Och så, här, så. Men jag hade ju inte bara... Alltså nej. Så. Fattar du vad jag menar? Och nej, du kommer inte veta om det här. Det är jätteroligt om du inte vet vem det är. Oh god. Okay. Oh my god. Nej. Vet du vem det är? Jag vet inte vem det är, men det här är jättekul. Vad är det här för något? Oh my What god. Is this humble, vibe? Humble him down. Ja, bra. Nej, men det ska visa. Like inte hans bilder. Nej. Vad är det här? Alltså den här bilden är ju... Nej, men det där är tragiskt. Men vänta. Girl, you can do better. Ja, du tycker det. Skämtar du? För jag tycker att han är skitsnygg. Men vänta, vi ska kolla om vi... Nej, men it's du... It's not my type, but... No. Okej, okay, men då förstår men jag. Men gud, vad kul att du verkligen... Oh, wow, okej. Okay. Vadå? Du... You need a like... Alltså, du på din ekobord. Alltså, det är han. Ingen aning. But nej. Like, not... The vibe. Jag tror humble att du... him down. Ja. Bra! Faktiskt. Alltså, verkligen. Älskar. Jag tror att du borde... Alltså, om du ser honom sånt, bara så här... Tja, what's up? Mm. Han borde vara väldigt nöjd med sig. Och det själv. Är så. Ja, gud, ja. Då ska verkligen. Du bara se vilka jag lägger med. Ja, I'm scared for you. Du, alltså, hade, vi måste ses. Du hade typ tappat andan. Verkligen. Alltså, du hade liksom... Oh, girl. Men vet step du vad som up. Är problemet step med mig? Ja, vad? Det är att när jag väl träffar någon... Så tycker jag att deras personlighet gör ju mycket. Alltså då blir man ju ja, och så sant, har man någon personlighet då blir man ful. Ja. Alltså det spelar ingen roll hur snygg du är. För du kommer bli ful. Punkt sant, slut. Ja. Och det har jag märkt också att i Stockholm. Ja, folk som är riktigt jäkla snygga. Ja. Jättetråkiga. Deras personlighet. Ja. Vad fan hände där? Mannen. Har du inte faktiskt. Behövt jobba upp någon personlighet? Nej. Så vad händer nu? No. They've had it easy. Så att jag brukar gå på killar som jag klickar med och har bra personlighet. Fast vilket... det fattar jag. Det är det man ska ha. Alltså det ska ju vara liksom... energi och liksom bra känsla så att jag fattar. Men han känns bara lite douchey också jag på har det. Ja, exakt. Alltså jag har ju legat med fulare än han. Alltså än det. Alltså mycket. Alltså mycket. Men jag tror att det är mer hans, du bara, även hans det, här, aura är lite off. Det är väl mer så än hur han ser ut. Alltså jag tycker att det är bara så här, du kan göra bättre än så. Han känns lite sketch. Det är den. Ja, ja. Mm-hmm. Och sen bakgrunden. Och, nej, det måste. Jag tror du kan ha vem du vill egentligen om man jämför med honom. Okej, okay, och med det så tack för att du kom, Peg. Tack så jättemycket, så kul. Din nya låt är ute. Yes. In och streama. Oss hittar ni precis som vanligt. Tre shot senare, överallt. Finns det poddar finns, vi finns på YouTube. Söndag klockan 15.00. Och vi släpper avsnitten natten till torsdag 00.01. För jag får alltid panik när jag lägger ut att jag måste vara såhär 00.00. Så jag bara, oh my god, vilken dag blir det? Jag måste ta 00.01, då vet jag. Så syns vi varje vecka, puss och kram på er, ni är bäst. Tack för att ni lyssnar, tack för att ni delar. Och tack för att du kom, Peg. Tack. Vi ses ute på stan, på Spybar. Nej, men vi syns på VIP-bordet på Spybar.